Hörrni, när jag var liten så läste jag Tintin och mitt favoritalbum var ett där det fanns en operasångerska som kunde spräcka glas med hjälp av sin röst. Och jag blev väldigt fascinerad över det där. Idag så ska vi tre försöka ta det här steget längre. Okej. Du och jag, Mercedes, ja. Vi ska försöka att sätta en spricka i den här tillbringaren. Okej. Utan att röra den. Wow. Och jag menar, det är ganska... ganska stabil. Om vi börjar kolla här, för det är inte säkert att vi sätter någon jättestor spricka. Nej. Vi bara titta så att det finns ingen spricka redan nu. Nej. Nej, inga sprickor. Nej, men det är i stort sett fel fyr. Vi gör så här, om ni tar händerna. Värm upp så de inte är helt kalla. Och så bildar någon form av geometrisk figur. Triangel är ganska lätt att göra till exempel. Vi föreställer oss att vi skapar en spricka i den här. Tillsammans, du och jag. Okej. Okej? Ja. Ett. Två. Tre. Okej, det hördes ingenting. Så jag tror inte att vi har satt det ännu. Kolla att det verkligen inte är någon spricka. Nej, jag ser inga sprickor. Kanske måste sjunga istället. Jag ser inga sprickor. Okej. Okay. Nytt försök. Okay. Marcus, skulle du kunna räkna istället? Mm. Lugnt och fint. Okej, okay. Sätt ihop händerna. Kom lite närmare, vi kan nästan röra vid varandra. Lite högre upp, så att vi inte så vi har liksom lite luft till kannan. Hitta ett lugn i kroppen. Så räknar du i egen takt, Marcus. Ett. Två. Och tre tar vi här nu bara. Tre. Shit! Herregud! Oh my god! Vad hände? Jag kommer att gråta!